Vi är stolta att presentera just din film från TCS Lidingöloppet. Det här, mina damer och herrar, det här är starten från Kåltorps Gärde. 30 kilometer väntar nu. Hur stegar Holm och 10 kilometers passeringen? Ja, nu är det 20 kilometer kvar. Jag tycker det ser riktigt bra ut, så kämpa på nu de sista 20 kilometerna. Och nu väntar den riktigt tuffa Grönstabacken. Ja, ni vet den som är direkt efter passeringen Grönsta. Nu är det bara sista milen till målet. Kom igen nu, kämpa nu! Här har vi den. Den beryktade och legendariska Abborrebacken. 540 meter lång, 48 meters höjdskillnad. Och nu då? Nu är det bara 5 kilometer kvar till målet, hörni. Kämpa nu hela vägen uppför och så ses vi snart i målet. Kom igen nu! Är det inte en jävla som har bara kunnat ta sig i mål på 30 kilometer? Ja. Närmar vi oss förvarningen och förvarningsmattan. Nu är det bara 500 meter kvar innan ni kommer in på Grönsta Gärde och får motta publikens jubel. Vi säger bara ett varmt grattis och ett otroligt bra genomfört TCS Lidingöloppet. Vi önskar dig varmt välkommen tillbaka nästa år.